Kristus, frid min älskade. Nu är vi här i Umeå och vi ska förkunna om Herren Jesus Kristus i Pride i Umeå. Om Guds vilja ske. Amen. Jesus Kristus är Herrenas Herre och Konungernas Konung. Mina vänner, vi har kommit ut till er med en mäktig budskap. Med en budskap som ger liv och liv överflöd. Med en budskap som uppenbarar vad den sanna kärleken är. Denna budskap, när du tar emot denna, du kan du bli fri, du kan du få barnaskapet. För Bibeln säger den sanna budskapen i Bibeln som uppenbarar Guds ord. Och allt som kommer från Gud, men åt alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Bibeln befaller var och en genom Guds ord att vända om från sina synder. Så här säger Herren Jesus Kristus i kapitel 4 och vers 17 i Matteus evangeliet. Omvänd er, himmelriket är nära. Tro evangeliet. Guds ord uppenbarar att Gud älskar oss. Han är allsmäktig, helig, oföränderlig. Den sanna kärleken, den vållar inte skada till min nästa. Den sanna kärleken kan befria dig, min vän. Du kan få barnaskapet, du kan bli fri. Låt er försonas med Gud och omvänd er från era synder. Omvänd er från er skam. Omvänd er från er uppror emot Gud. Omvänd er och sluta tro på lögnen. Det där är en stor lögn. För kärleken är inte en känsla. Kärleken är inte uppror emot Gud. Kärleken är självaste Gud. Vänd om från era synder. Den sanna kristendomen och de sanna kristna, de berättar sanningen för er. Det är därför vi har kommit ut till er, mina älskade. Och vi vill bara säga till er, tro inte på vilken präst som helst. Tro inte på vilken kyrka som helst. Utan vi behöver tro på sanningen. Sanningen har ett namn. Och det namnet är Jesus Kristus. Omvänd er från era synder, för det finns en sann kärlek. Det finns en sann läkedom. Det finns helande. Upprättelse och befrielse. Och jag uppmanar var och en att rädda barnen från denna skammen. Plocka bort barnen härifrån. Rädda de små unga barn härifrån. Låt dem få välja. Varför ska ni sexuella att trakassera barnen? Varför ska ni göra så därför? Varför ska ni förstöra barnens liv, hörni? Jag pratar med er, ni som är vuxna. Om du är en vuxen och vill förstöra ditt liv, det kan du göra. Men varför ska du förstöra barnens liv? Låt barnen vara. Låt barnen växa och vara barn. Låt han och hon vara hon. För Gud älskar alla människor på vår jord. Vår Gud som skapade mannen och kvinnan till sin avbild. Så tänk efter på hur ni tar emot sanningen. Och speciellt med de som kallar sig kristna, men de är inte riktiga kristna. De som kallar sig församlingar, men det är djävulens synagoga. De som har en krage, men de är inte äkta präster. För det är inte alla som säger Herre, Herre ska arva Guds rike. Säger Bibeln, rör inte mig. Rör inte mig, kvinnan. Rör inte mig. Förstår du? Jag vet att du inte kan hantera dina känslor och din begär och lust. Och det börjar koka i dig att du vill gå till angrepp. För när ni hör sanningens röst, det börjar svida emot er. Bibeln säger ingen sexuell omoraliska. Ingen drinkare. Ingen mördare. Ingen tjuvar. Ja, det vet vi. Ja, det stämmer. Så. Ja. Det är ingen fara. Det är bara liksom ett avbrott med det där. Jag håller med dig när du ropar och säger kärlek till alla. Här har ni beviset på Guds kärlek till oss, korset. Men Gud bevisar sin kärlek för oss medan vi ännu är kvar i synden, säger Bibeln. Kristus dog för oss. Vad gjorde Jesus? Han dog för oss. Varför då? Så att han kan rädda dig från din skam, din pervers. Det är vem du är, din pervers. Ni är perversa. Ni lever i ondskan. Flesta av er har blivit antastade och våldtagna. Och tyvärr, ni utnyttjar barnen också. Men det här inte är lösningen, att ni går och lyfter fram era skam. Pride är skam och det är högmod. Och det är ren ondska. Gud är kärlek. Här har ni det.
Gud är kärlek. Jesus bevisar en mäktig kärlek för dig. Får jag fråga dig en sak, du som står med den här flaggan. Vet du vad den sanna regnbågsflaggan har? 7 färger och inte 6 färger, min vän. Kolla upp det där. 7 färger har den sanna regnbågsflaggan och inte 6 färger. Så du håller, min vän, en falsk flagga. Och inte fridens flagga som Gud gav till Noah, som hade 7 färger. Och jag vill bara säga till dig en sak, du är värdefull. Ni allihopa är värdefulla, men tyvärr, ni har gett efter er lust och begär. Flesta av er, ni hatar er själva, ni vet inte vad sann kärlek är. Kärleken är inte en känsla. Kärleken sitter inte mellan naven och knäna, mina vänner. Det finns en läkedom för vad ni har varit med om. Hur ni har blivit antastade och slagna, och ni saknar den sanna kärleken. Så ni fyller er tomhet med vad? Med mer skam? Okej. Med mer hat? Med mer bitterhet, att ni inte bara förstör er själva och hatar er själva, att ni hatar Gud och hatar er själva och andra också, att ni förstör barnens liv också, mina vänner. Det finns en lösning. Lösningen är Jesus. Din hycklare, du är inte kristen. Du är ingen präst. Du är inte en präst ens. Ingen som har satt dig till en präst. Gud har inte satt dig till en präst. Ni är som Bibeln säger när man ser det. De har en utseende att ha en sken av dess fruktan, man förnekar dess vad? Fruktan inifrån. Vad säger kapitel 6, vers 9 och 10 i första Korinthierbrevet? Du som står där, svara på mig, vad säger Bibeln? Det vågar inte ni komma i närheten av, för den avslöjar era synder. Mina vänner, synd är ingen kärlek, synd är skam, synd är hat mot Gud, uppror mot Gud, hat mot dig själv och mot din näste. Bibeln säger att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, hela din förstånd, hela din vilja och din själ och din nästa som dig själv. Kärleken till min nästa är inte att jag ska ligga med min nästa. Kärleken till min nästa är inte att jag ska utnyttja på ett sexuellt sätt min nästa. Kärleken till min nästa är att jag ska be för min nästa och välsigna min nästa och önskar all gott för min nästa. Så hör på Herrens ord, Umeå. Jesus älskar varenda en på vår jord. Jesus har visat en mäktig kärlek för korset, på korset för var och en av oss. Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Det är inte sent att vända om, mina vänner. Omvänd er från er synd och skam. Omvänd er från era synder. Omvänd er och ropa till Herren Jesus Kristus. Det är inte sent att vända om. Jag säger det här till er äldre och yngre, stora som små. Du kan åkalla Herrens namn och bli frälst. Vänd om för att ni har hat mot Gud, hat mot er själva. Ni vet inte vad kärlek är. Det där handlar om lust och begär och synd. Ni älskar inte Gud, ni älskar inte er själva. Ni älskar inte på riktigt. Kärleken är inte massa känslor som förändras. Kärleken kommer från Gud. Kärleken är ovillkorlig. Kärleken är gränslös. Kärleken är helig. Kärleken söker inte sitt. Kärleken gläder sig inte över orätt. Det ni gör är skam och synd och ondska och orätt. Men ni kan vända om och bli läkta. Ni kan omvända er. Repent from your sin. Believe in the gospel of our Lord Jesus Christ and you shall be saved. He is the only true almighty God who can set you free. Repent before it's too late. Because there is a true love. The love of our Lord Jesus Christ. And you can have life and abundance of life in Jesus Christ when you repent from your wickedness. You don't know what love is. This is, it's all about sin. It's all about the flesh. What you go after. But you can repent and call upon the name of the Lord. And you shall be saved. Ekumenska kyrkan, ni är inte en sann kyrka. En kyrka som är från Gud håller sig till Guds ord, men ni går emot Gud och hans ord. Jag tycker det är fruktansvärt att du håller ett barn där i din famn. Säg till era barn, vad säger Bibeln? Berätta för befolkningen, vad säger Bibeln? Plocka inte bort vissa verser och ni döljer dem. I helheten berätta bara vad Guds ord säger i Bibeln. Syndens lön är döden, säger Bibeln. Men Guds gåva är det evigt liv i vår Herre Jesus Kristus. Vänd om från era synder och bli helade. Mina vänner, det är inte sent att vända om. Om ni pratar om en sann kärlek, så ta emot Jesus Kristus.
Låt er försonas med Gud. Låt er bli räddade. Det finns en helande, mina älskare. Jesus sa, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Jesus sa, jag är det levande brödet som kom ner från himlen. Så att vara en som tror på honom inte ska hungra. Och vara en som kommer till honom ska aldrig någonsin törsta. Jesus kallar på var och en som är trött och sliten. Till att ge en sann vila, sann frid, sann glädje, sann helande, sann kärlek. Kärlekens Gud och Herre, han har ett namn och det namnet är Jesus Kristus. Jesus är Alfa och Omega, den första och den sista. Jesus har all makt. Vänd dem från era synder. Tro evangeliet. Vänd dem från er hat och bitterhet. Omvänd er från djävulens väg. För det var den vägen ni går. Och ni är stolta över skammen. Pride är högmod. Djävulen är högmodig. Gud är ödmjuk. Gud är kärleksfull och nådig och helig och barmhärtig. Vänd dem från era synder. Ni är på väg till hav av eld och svavel. Ni är på väg till evig fördärv. Vänd dem från era synder. Har ni glömt vad som händer i Sodom och Gomorra? Har ni glömt vad som hände? Har ni glömt vad Gud sände över denna staden? Så varför ska ni dra Guds vrede över er och över staden? Det ni gör är skam. Det här är skam. Det är ingen kärlek. Kärleken har ett namn och det namnet är Jesus Kristus. Mina vänner, idag vi har kommit ut här till er för att säga till er, ni kan bli fria. Ni kan få ta emot Gud och hans sanna kärlek. Ni kan få sann frid, sann glädje. Ni kan få liv och liv överflöd. Till er unga som ni går med de här äldre, jag vill bara säga till er, fly från dem, för de älskar inte er. Lyssna på mig barnen, och ni som är ungdomar, de här som ni marscherar med älskar inte er. De vill bara utnyttja er. De säger till var och en av er, gör vad du vill. Är det sant? Får vi verkligen göra vad vi vill? Eller är det vi som bestämmer vad vi ska göra och inte göra? Tänk efter, för självaste Gud har gett dig den rätten att du kan göra vad du vill. Men det finns en konsekvens. De här äldre, de älskar inte er barn. De älskar inte er. De vill förvirra er för att de är själva förvirrade. De vill förstöra era liv för att deras liv är förstörd. Men jag vill bara säga till varje ungdom, varje barn som marscherar här, mina älskade ungdomar och barnen, Jesus älskar er och han kan rädda er. Jesus som är den sanna levande Gud i Bibeln säger, det ni går efter, det är inte kärlek, det är synd. Det är synd. Gud skapade en man och en kvinna till sin avbild och välsignade dem. En man och en kvinna och välsignade dem. Där har vi äktenskap mellan en man och en kvinna. Så fly från den skammen. Fly från mörkret. Fly från djävulens väg. Fly synden och kom till Jesus Kristus. Ropa till honom och han kan rädda dig. Jesus älskar var och en av er. Herren säger, ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Och Jesus bevisar sin kärlek för var och en av oss genom korset. Så att vi kan bli frälsta. Så att vi kan få sann kärlek och få barnaskapet. Alla är inte Guds barn. Kapitel 1, vers 12. I Johannes evangeliet det står med något. Alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Och alla som tror på hans namn. Det finns ett namn som är över alla andra namn. Och det namnet är Jesus Kristus. Och han har segrat i evighetens evighet. Men ni ska veta en sak. Vår Gud är inte bara kärleksfull Gud. Han är helig och rättvis. Han kommer att döma varje syndare som inte vänder om från sina synder till hav av eld och svavel. Så du väljer vad du hamnar efter döden. För det finns så många vägar, säger Bibeln, som leder till fördärv. Och denna putten är bred. Och där människorna går på det är många, men få som finner livets väg. Det är trång, denna putten. Och det är få som finner den, så Herren Jesus Kristus. Och han säger i kapitel 4, vers 6 i Johannes evangeliet, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fader utom genom mig. Amen, amen, amen. Jag ser det andra, vänta, jag tror att du ska få det här. Jag kan klara den här. Jag har en annan. Jag vet att den andra får den. Är det din bror där? Din bror? Nej. Vem? Men tar du den? Jag ska hitta här, jag har också en till av den andra. Jag har, för jag vet att de ska ut här. Hitta! Är du här? Varsågod, vad söker du?
För vad hjälper det när en människa vinner hela världen men förlorar sin själ? Ni kan peka så att det ser ut som ett hjärta. Kan någon av er som marscherar här definiera kärleken för mig? Kan ni definiera kärleken för mig? Det är en fråga jag har till var och en av er. Kan ni ge mig en definition för vad kärleken är för något? Mina vänner, Bibeln säger kärleken är Gud. Kärleken vållar inte skada till min nästa. Kärleken söker inte sitt. Kärleken är inte lust och begär efter synden. Det ni lever i, mina vänner, det är en synd. Och syndens lön är döden. Den leder till evigt fördärv. Varför ska ni gå förlorade? Varför ska ni må ännu mer dåligt? Det finns en befrielse från er hat. Det finns en befrielse från er depression. Det finns en befrielse från er uppror. Det finns en mäktig läkedom och helande upprättelse. Jesus kan rädda er. Vänd om till Herren Jesus Kristus och bli frälsta. Vet ni varför vi går ut till er och berättar för er om detta? Vi berättar om detta för er för att det finns himmel och helvete. Det finns en levande Gud som älskar er. Men det finns en demon, onda andar. Djävulen hatar er och han älskar inte er. Djävulen som plågar er och har slavat er. Han vill att ni ska hamna i hav av eld och svavel. Men mina älskade, det är inte över än. Hoppet är inte över. Har ni kollat statistiken? Hur många av er som har tagit självmord? Har ni kollat hur många från LBTB, alltså de som har varit homo, ena och andra och så vidare, har tagit sitt liv? Förstår ni? Mina vänner, synden är inte normal. Synden är inte kärlek. Synden är hat. Synden är uppror emot Gud. Synden förstör samhället. Den förstör familjen. Den förstör individer. Om du visste hur mycket Gud älskar dig, du hade inte gjort det du gör, min vän. Men om du hade tagit emot Jesus kärlek och vad han gjorde för dig på korset, så skulle du aldrig gå efter det du gör. Synd är skam. Det där är ingen kärlek. Ni firar skam. Ni firar skam. Ni firar synd. Lyssna på mig. Gud älskar alla människor, men han älskar inte våra synder. Oh ja. Synden leder dig till hav av eld och svavel. Synden kan förstöra ditt liv, din vän. Omvänd er från era synder och tro evangeliet. Öppna era hjärta för Jesus Kristus innan det blir sent. För mina vänner, hav av eld och svavel är för evigt, det är inte för tillfälligt. Det är inte en kort stund. Det är för evighet. Vänd om från era synder. För Gud älskar inte våra synder. Vänd er om till Jesus Kristus som har älskat er med evig kärlek. Mina vänner, kärleken sitter inte mellan naveln och knäna. Kärleken är Gud. Bibeln säger den som förblir Gud, förblir Guds kärlek i honom. Gud som skapade en man och en kvinna till sin avbild älskar dig, min vän. Jesus kan läka dig och befria dig, det är inte sent. Flesta av er har varit antastade. Flesta av er har självmordstankar, hat, bitterhet, ständigt ångest och djupa depressioner. Men jag vill bara säga till er en sak här idag. Det finns hopp i Jesus Kristus. Jesus kan rädda dig. Den sanna Jesus Kristus av Nazaret, Herrenes Herre och Konungernas Konung, som Bibeln talar om, inte som era falska församlingar talar om. Vänd om från era synder, de förstör era liv. De förstör era liv. Flesta av dem som går med er, de älskar inte er. Deras liv är förstörda. Och de vill att ert liv ska bli förstört. Djävulen hatar er, men Jesus älskar er. Vänd om till Jesus. Ta emot Herren Jesus Kristus. En sann församling, en sann kyrkan som följer Jesus Kristus. Och som litar på hans ord, säger sanningen till er. Vi säger sanningen till er. Vägen till himmelen är bara genom Jesus Kristus. Förlåtelsen, säger Bibeln, bara i hans namn som är över alla andra namn. Den här flaggan, det är skamflagga. Det är en falsk flagga. Det är inte kärlekens flagga.
Det är syndens flagga och det är satanisk flagga. Den sanna flaggan av denna friden som Jesus Kristus gav till Noa, den har 7 färg och inte 6 färg. Den sanna regnbågsflagga har 7 färg och inte 6 färg. Omvänd er till Gudad Abraham och Isak och Jakob. Omvänd er till Herrenas Herre och Konungernas Konung. Omvänd er till Jesus Kristus och bli räddade och befriade från onda andar som har slavat er. Omvänd er till honom som har sagt, jag är vägen och sanningen och livet, ingen kommer till Fadern utom genom mig. Herren kallar på dig, min vän. Han vill hela dig. Han vill förlåta dig. Han vill befria dig från din skamliga synd som du lever i. Du ärar synd och du ärar skam. Och du säger ja till ondskan och nej till det som är gott. Ni har fått en förvrängd, fördärvat sinne. Men det är inte sent att vända om. Jag vill bara säga till var och en av er, ropa till Jesus Kristus och han räddar dig. Ropa på namnet Jesus Kristus och han kan läka dig. Ropa på Jesus Kristus och bli fri från onda andar. Omvänd er, det finns en väg ut ur det mörkret ni lever i. Och denna vägen är Jesus Kristus, han är världens ljus. Han sa själv, jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret, utan ha livets ljus. Rädda barnen från denna skammen. Plocka bort barnen. Era perverser. Flesta av er utnyttjar på ett sexuellt sätt dessa barnen. Låt barnen välja. Varför förstör ni deras liv? Varför förstör ni barnens liv? Det ni gör är inte kärlek. Det ni gör är en längd och en skam. Det är skam. Det är skam på er. Skam på er. Skam på er. Vänd om från era synder innan ni hamnar i hav av eld och svavel. På domedagen ni kommer inte kunna förneka det här. På domedagen ni kommer aldrig kunna säga att ni inte har hört eller ni har inte sett. Bibeln säger idag är frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst, förhär den till era hjärta. Det finns en befrielse från hatet som du bär på. Det finns en befrielse från din depression. Det finns en befrielse från dina självmordstankar du går igenom. Att du har blivit antastad och våldtagen och sexuellt utnyttjad. Det finns en frihet från din alkoholdrickande och din missbruk av droger. Det finns en frihet från falska präster som lurar er och falsk religiositet som inte har någonting med den sanna Bibelns budskap att göra. Bibeln talar om att Gud är helig. Gud är helig. Och utan helgelsen ingen ska se Guds ansikte. Vänd om från era synder. Omvänd er från era synder. Omvänd er från era synder och tro evangeliet. För ni har ingen ursäkt. Ni är utan ursäkt. För ni avvisar den sanna kärleken. Ni avvisar Gud. Ni säger ja till er lust och begär. Det ni går efter, det hänger mellan naven och knäna. Era sexuella och moraliska perverser. Det har ingenting med kärleken att göra. Vänd om från era synder och tro evangeliet. Himmelriket är nära. Jesus kommer snart. Jesus kommer snart. Och ingen ångest kommer att rädda er. Ingen ångest kommer att ta er från hav av eld och svavel. Mina vänner, djävulen hatar er, men Jesus älskar er. Ni har gett er själ och ert liv till djävulen, men det är inte sent att vända om. Säg nej till Satan. Säg nej till lögnen. Säg nej till falskhet. Säg nej till mörkret. Säg nej till synden. Och säg ja till Jesus. Ja till den sanna kärleken. Ja till den sanna friheten. Jesus säger själv i Bibeln, om nu sonen gör er fria, då blir ni verkligen fria. Jesus sa, om mina ord förblir i er, då kommer ni lära känna sanningen, och sanningen ska göra er fria. Det finns en mäktig frihet i namnet Jesus Kristus. Jesus säger själv i Bibeln, var en som praktiserar synd är syndens slav. Visste ni inte att ni är slavar? Ni är inte Guds barn. Inte en enda av er är Guds barn. Alla är inte Guds barn. Vet ni vem är det som är Guds barn? Bibeln säger, men att alla som tog emot honom, vem är honom? Jesus Kristus. Inte tog emot sin egen begär och lust, era perverser.
men åt alla som tog emot honom. Vem är honom? Herren Jesus Kristus. Inte den som man predikar lögn om i era falska perverser, sataniska, demoniska tempel. Utan den sanna Jesus Kristus i Bibeln och som hans heliga barn förkunnar sanningen för er. Men att alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn åt alla som tror på hans namn. Men så länge ni lever i synd, ni är på väg till helvete. Och ni är dömda. Och ja, det finns en dom över er. Ni är förbannade och dömda. Och ni för vidare förbannelsen till den här generationen. Så jag ber i namnet Jesus Kristus som är över alla andra namn. Att vår Gud ska rädda barnen från er. Plocka bort barnen era perversion. Plocka bort barnen er skam. Ni har inte bara dragit skam över era liv, utan ni har dragit skam över landet. Den här landet har blivit nästan förbannat på grund av era förbannelsesynder och mörker. Era satans barn. Vänd om från djävulen. Vänd om från era synder. Eller brinn för evigt. Oh ja. Du har frivilliga mellan himmelen och helvete. Och båda två är för evigt. Gud har inte skapat helvetet för dig, min vän, eller för mig. Han har skapat hav av eld och svavel för Lucifer. Så vem är det som vill att du ska brinna för evigt och plågas? Det är djävulen, det är inte Gud. Men genom att du säger nej till Gud, nej till hans sanna kärlek. Och du vill bara plucka en enda grej från Gud, och det är kärlek. Gud är fullkomlig i alla hans egenskaper. Han är inte bara kärleksfull, han är nådig, helig, barmhärtig, allsmäktig och rättvis. Herren Jesus kan rädda er. Idag när ni kommer härifrån, ropa och säg till Jesus Kristus: Herre, förlåt mig för mina synder. Jag vill komma ut, men jag kan inte. Jesus Kristus, rädda mig. Kalla på Herren, för han är inte långt borta från dig. Han är väldigt nära var och en av oss. Men det räcker inte att han är nära. Han vill ta sin boning i ditt hjärta. Guds heliga ande vill komma in i ditt liv. Du kan bli ett Guds barn och bli på nytt född. Du kan bli en ny skapelse. Det är inte sent att vända om. Omvänd er från era synder och tro evangeliet. Himmelriket är nära. Mina vänner, Jesus kommer att komma tillbaka snart. Jesus kommer tillbaka snart. Och ingen ångest kommer hjälpa dig. I helvetet finns ingen bedövning för ditt samvete. Det finns inte droger eller alkohol du kan bedöva ditt samvete med. Och det mest som kommer plåga dig, mina vänner, och hamnar i honom eld och svavel, det är minnet. Minnet över varje gång en predikant varnade dig, du vill inte lyssna. Och Guds ord varnade dig, du vill inte lyssna. Och ditt samvete, det sticker till och du försöker bara bedöva dig på en eller andra sätt. Men Bibeln säger: idag är frälsningens dag. Och vi hör Herrens röst. Förhärden till era hjärta. Vänd om från era synder. Öppna era hjärta för vår levande Gud, den sanna Guden och Herren Jesus Kristus. Jesus har all makt och han har vunnit seger. Och han tronar som en allsmäktig konung för evighetens evighet. Tro inte på lögnen. Ta emot sanningen, så ska sanningen helga dig och befria dig. Och sanningen har ett namn, och det namnet är Jesus Kristus. Amen, halleluja. Halleluja. Jag prisar och ära ditt heliga namn som är högt över alla andra namn. Jag bryter ner varje tanke och klagomål som finns i hennes kropp som ska inte vara där. Den här anklagelsen som finns, den ska falla under Jesu blod. Den ska falla under Jesu blod. Den ska falla under Jesu blod. Yes. If you want to go through that, say.
En av de uppmuntrande sakerna när vi är ute på sådana här resor också, det är att man träffar lite bröder och systrar utöver landet. Så vi har en tv-kanal, eller en YouTube-kanal som heter Guds sanning. Så du kan jättegärna få titta där, där brukar vi ut och evangelisera. Ja men gud, vi ser ni det. Vad heter du? Det är Axel. Axel? Kim? Kim, ja. Yes. Ja. Härligt. Ja, du får också ett bra dag. Det är samma grej. Gott. Ha det bra. Ha det bra. Hej. Of peace infuses steel.
Jesus är Herren. Mina vänner, jag vet inte om på en eller andra sätt har många av er hört om denna budskap. Men idag vill jag bara säga till er det budskapet som finns i Bibeln. Den kan förvandla liv. Den kan ge dig läkedom, min vän. Förlåtelse för alla dina synder. Endast i Bibeln, när du läser den, du får inse hur älskad du är och hur värdefull du är. Och största bevis på detta, det är Kristi kors. Johannes 3:16 säger så här: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son för att var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan evigt liv. Tron spelar stor roll här. Tron är ingenting du går runt och tänker på bara. Tron innebär att det förtrösta och tillit. Förtrösta och tillit på vem Jesus Kristus är. Vad Bibeln säger om vem den sanna Jesus Kristus är. För Jesus Kristus är inte som flesta av er tänker att han är. Han är den sanna levande Gud. Skaparen av himmel och jord som tog en mänsklig gestalt för mer än 2000 år sedan. Jesus kom inte för sin egen skull, mina vänner. Jesus kom för var och en av er. Så alla ni som hör vad Guds ord i Bibeln säger. Att vi alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Lösningen är inte i din drinkeri. Du försöker bara släppna av genom att proppa i dig alkohol. Och det kommer bedöva ditt samvete, men det kommer till dig sann frid, eller glädje, eller kärlek, eller sann läkedom. Men läkedom inte heller är i missbruk av droger och sexuell omoral och inte i synden. Och inte efter det som människor går efter massa känslor, för det förändras också. Men den sanna kärleken, den sanna läkedom och upprättelsen och frälsningen för varje människa, det är i Jesus Kristus. Han är sanningen, vägen och livet. Och ingen kommer till himmelriket utom genom honom. Idag den budskapet som vi kommer ut till er med kan förvalla era liv, mina vänner. Tänk efter, du som söker efter värdighet. Du som försöker på en eller andra sätt fylla din tomhet med ena person till det andra. Eller ena område till det andra. Från ena känsla till en annan känsla. Från en grej till en annan grej. Och du söker. Men du märker att du misslyckas på en eller andra sätt. Men på grund av att du lider av stolthet och högmod, du har svårt att erkänna. Religionen har aldrig kunnat rädda en människa. Religionen och religiositet kommer från Satan och inte från Gud. Gud själv kom till oss för att förbarma sig över oss. För att döma min och din synd på korset. Och han sa, det är fullbordat. Mina vänner, det finns en sann gemenskap. En levande gemenskap. Eftersom att Gud är en levande Gud. Det är därför Jesus kom. För att du och jag ska ha liv. Och liv överflöd. Du har liv och evigt liv i Kristus Jesus. Du har en sanning som kan göra dig fri. Och inte en del av sanningen. Utan den sanna, absoluta sanningen. I Noas tid de hånade. I Noas tid de skrattade också. Det gjorde de. Men när vattnet kom och det öste på och Noa stängde dörren, då var det sent att ångra sig. I Sodom och Gomorra också, när Gud varnade dem, de förhärdade sitt hjärta och domen kom. Den sanna levande Guden som har skapat himmel och jord, full av kärlek och nåd och barmhärtighet, han är en helig Gud och en rättvis Gud. Han kommer aldrig bortse från hans rättvisa. Absolut, han älskar oss, men Gud hatar våra synder. Syndens lön, säger Bibeln, är döden. Vad vi förtjänar, separation från Gud för evighetens evighet. Men evigt liv är i Kristus Jesus. Så förhärda inte era hjärta, mina vänner, när ni hör Herrens röst. Vänd om från era synder. Tro evangeliet, himmelriket är nära. För var och en av... Åh, vad snäll du är. På vilket sätt skulle jag hålla käften? Kan du visa mig? På vilket? På det här sättet? Jag tror inte att din finger kan få mig att stänga käften. För jag kommer fortsätta. För denna käften som har talat förbannelse över människor förut. Idag den här käften prisar Gud. Oh ja.
Den här munnen som sprang efter sexuell omoral, idag den här munnen prisar namnet Jesus Kristus. Anda, själ och kropp, vi tillhör Herren Jesus. Vi förkunnar för er, för att vi vill att ni ska ha samma gemenskap som vi har. Att ni ska få liv och liv överflöd, helande, upprättelse och befrielse och förlåtelse. För synden leder människan till en enda plats, och det är hav av eld och svavel. Tro mig, du vill inte vara i hav av eld och svavel för evigt. För där djävulen ska vara. För Gud har inte skapat det för dig och mig. Utan du är på väg dit på grund av dina synder. Det är därför Bibeln säger, idag är det frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst, förhär den till era hjärta. Du som lider av självmordstankar, depression, ångest, hat, bitterhet, missbruk, drinkeri. Oavsett vilken synd du lever i, du är en syndare och behöver en frälsare. Du är en syndare och behöver syndens förlåtelse. Och det kan du bara få från Jesus Kristus, som sa på korset, det är fullbordat. Hans fullbordade verk. Tack vare hans heliga blod, du kan bli tvättad ren och du kan helgas, ande, själ och kropp, från dina synder. Satan är en lögnare. Han ljuger och han är far till alla som ljuger. Han vill bara fördärva dig. Han vill bara slava dig. Men glöm inte, min vän, att du har en fri vilja. Det är inte sent att vända om. Det är inte sent att åkalla på Herrens namn, som är över alla andra namn, och bli frälst. Det är inte sent att bli Guds barn. Det är inte sent att ta emot Herren Jesus Kristus. För han har namnet över alla andra namn. Han är Gud av Abraham och Isak och Jakob. Han tronar överallt och alla. Det finns många gudar som kallar sig gudar, men det är demoner och falska gudar, och det är avgudadyrka. Men den samma tillbedjan säger, vi vill måste ske anden och sanningen, för att vår Gud är en ande och han är en förtärande Gud. Gud vill förtära orättfärdighet från ditt liv. Han vill förtära syndens slaveri och onda andar. Han kan befalla dem att lämna dig i den sekunden du kallar på namnet Jesus Kristus och vänder om. Jesus älskar var och en av er, mina älskade. Tiden är inne för domen. Vänd om från era synder och tro evangeliet. Kom till Herren Jesus. Bli döpta i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Fly från falska församlingar som inte är Kristi församling. Fly från falska förkunnare och präster som inte är riktiga präster, utan de följer köttets begär och de vränger på Guds ord i Bibeln efter deras egen vinning. Utan när du vill veta sanningen, kom till den absoluta sanningen. Och sanningen har ett namn, och det namnet är Jesus Kristus. Amen. Ja, det är därför vi är här. Hörru, det är därför vi är här. Kom ihåg det, ja. Får jag bara ställa en fråga till dig? Om det är okej för dig. Får jag bara fråga er en fråga? Kan ni definiera kärleken? Definiera. Vad är definitionen av kärlek? Kärlek, det är att man, Jesus, han tycker om allihopa. Det här är inte definitionen av kärlek. Kan du göra det, tror du? Är jag som är koko? Ja, det är du. Så jag, det är jag som är koko, som inte följer mellan naven och knäla. Utan jag följer den sanna kärleken, som inte söker sig. Som inte vållar skada till min nästa. Som inte är uppblåst. Som inte självcentrerad. Det är definitionen av den sanna kärlek som ni inte vet någonting om. Jag sa till dig, definiera vad sann kärlek är. Kärlek är väl någon man tycker om. Så en pedofil som sätter på ett litet barn, han tycker att det är kärlek. Är det kärlek? En person som går och skadar någon annan och delar med sig med droger, är det kärlek? Personen kan säga att det här är kärlek. Det där är fördomar. Är det kärlek när man serverar allt? Det där är så jävla grova fördomar. Det är fördomar. Det är fördomar. Det är fördomar. Det är inget som stämmer. Läs Bibeln. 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 Kan du läsa för mig kapitel 6, vers 9 och 10, första Korinthierbrevet? Varsågod. Nej, fast jag har en bibel med sig. En bibel? Jag kan bli benbarn. Och pride och pedofil, det är två olika grejer. Så ni är likadana, ingen skillnad på er. Det är så jävla... Varför är det många präster och så tar barn hela tiden? Kan du förklara det? För att de har ingenting med Gud att göra, utan de blir onda. Nej, det är ingen skillnad mellan er och dem. Det är ingen skillnad. Vet du varför?
För att ni alla är syndare och behöver Guds nåd. Ni behöver försonas med Gud. Bibeln säger vi alla har syndat mot Gud och förlorat härligheten från Gud. Hänger du med? Kom, kan du läsa det här för mig? Jag ska visa dig en sak här. Varsågod, läs det här. Du säger läs Bibeln. Jag vill att du ska läsa Bibeln. Okej, jag läser nu. Här, varsågod, läs. Kom. Nej, men jag kan be en bön. Kan du läsa den här från nian? Läs. Okej. Läs. Vi kan göra. Från nian, läs högt. Vet ni inte att orättfärdiga inte ska få ärva Guds rike? Bedra inte er själva. Bedra inte er själva. Bedra förlåna. Varken sexuellt omoraliska eller lagbrytare, varken äktenskapsbrytare eller de som utövar homosexualitet eller som låter sig utnyttjas av sådant, varken tjuvar eller geringar, varken drinkare, förtalare eller utsugare ska ärva Guds rike. Så de har några av er varit. Men ni har tvättats rena, ni har blivit helgade. Ni har förklarats rättfärdiga i Herren Jesu Kristi namn i vår Guds ande. Var i allting. Ja, märkte du där? Det här är vad Bibeln säger. Så det spelar ingen roll om det är tjuv eller mördare eller det som ni håller på med. Synd är synd. Och alla ni behöver Guds nåd och hans kärlek. För ni söker efter kärlek. Men kärleken sitter inte med den laven och knälen i den. Kärleken är Gud. När du öppnar ditt hjärta för Gud och tar emot honom och hans förlåtelse. Han kommer fylla dig med obegränsad kärlek. Men det är upp till er. Och det är ni som avgör om ni vill ta emot den sanna kärleken. Och hur älskade ni är. Ni skapade till Guds avbild. Till en man och kvinna. Det där är sanningen man kan ta bort från den. Men om ni vill bort från den och bli dömd och gå förlorad, det är upp till er. Jag vill bara säga till er, det är inte sent att vända om och få läkedom. Det är inte sent att bli upprättad. Det finns hopp i Kristus Jesus. Så ta vara på den innan ni går miste om den. För den är inte till för evigt. Så tänk bara på det. Vi säger därför vi älskar er. Vi vill inte att ni ska gå förlorad. Förstår du? Jag var också en gång i tiden där ni är. Jag levde också djupt i synden och jag försökte fylla min tomhet med vad som helst. Jag mådde jättedåligt. Jag hade självmordstankar och ångest och depression. Och jag ösade på för att jag skulle komma ur detta. Jag kom inte ur, men ändå jag blickade mot himlen. Jag sa, Gud, om du hör mig och ser dig, varför har du skapat mig? För jag mår dåligt. Jag mår surt. Kan inte du döda mig? Men om det finns helvete uppenbara för mig. Och därefter, kort därefter, jag fick mötande med Jesus. Som förvandlade hela mitt liv. Han läkte alla mina sår. Jag blev fri från självmordstankar. Ångest, depression, besatthet av onda andar, hat, bitterhet, sexuell omoral, rinkeri, rökning, massa. Så jag vill bara att ni ska veta en sak, ni är älskade och Jesus kan befria er. Glöm inte det här. Fina ungdomar som lyssnar. Som tänker. Ni är inte ensamma. Jesus älskar er. Ni är värdefulla för er. Vi kan alltid kalla på hans namn och läsa hans ord i Bibeln. Och få tröst och frid och glädje och kärlek. Det är klart, han är den gode herden som aldrig sviker. Och det står i, jag vet inte om du har läst Bibeln, om du har läst. Och det står i 23, i Psaltaren. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Oavsett hur mycket vi åldrar. Gud åldras inte, han sviker aldrig, han är med. Men ha tro på honom. Och när du har tvivel, säger du har tvivel. När du inte orkar, säger jag orkar inte. Hjälp mig Jesus. Så ska du få se. Det är bra. Gud, har ni Bibeln här? Ja, det fick man med den där skolan redan. Ja, men då är det dags att damma av den kanske. Ja, men man är den Ja, men det är jättebra. Vi har ännu bättre svenska än vi har. Mina älskade, det var så mäktigt. Det är så obeskrivligt mäktigt. Vilken Gud vi har. Vi prisar vår levande Gud och Herre och Herre, vår skapare. Vår mästare och lärare Jesus Kristus för bön och svara. Tack gode Gud för var och en av er, mina älskade. Jag tackar Gud för var och en av er som har bett för oss. Och tack till alla likes och delningar som ni har gjort på TikTok. Och glöm inte också att gilla också den här videon och sprid den. Och gå med i kanalen om du inte är med. Fortsätt att be för oss. Fortsätt att bli fylld av Guds heliga ande. Prisa Herrens namn och ära honom för han är värdig. Halleluja. Låt er uppfyllas och förvandlas och användas mäktigt av Guds heliga ande. För att ära Kristus Jesus, vår skapare och vår Gud. Halleluja. Han är värd i alla pris och ära, mina älskade. Var inte rädda, mina älskade. Herren kommer snart. Var beredda. Halleluja. Ta emot Jesus om inte du har tagit emot och bli frälst. Nåd och frid vara med er allihopa i Jesu Kristi namn. Amen. Amen.